Hej välkommen I den här videon så går jag igenom den som är väldigt basic för alla aritmetik som du har lärt dig genom åren, de fyra Så För att börja med kan använda de matematiska orden som vi måste kunna använda, till exempel addition. I addition så har vi den här beteckningen. Så den här beteckningen som skiljer sig mellan två termer eller tre termer. Så Den hade additionstecken och sen vi har lika med tecken då. Om vi har adderat den så får vi en summa. Så summa, ordet summa har någonting att göra bara med addition. Inget annat, inte subtraktion, inte multiplikation, inte division. Det är bara för addition. Så om du har sett ordet summa, då det, handlar det om addition. Vilka ord som vi kan förknippa med addition. Till exempel vi kan ta mer än, till exempel. Det vi kan ta högre än, Vi har ju tillsammans. Då pratar vi också om addition. Eh, vi har också större Okej, okay. varför jag måste berätta om dessa ord? Därför att eh, när du ska börja lösa matematiska problemlösning så du ser inte additionstecken. Men du kan läsa av i problemet vilka som är, ingår i vilka ord som ingår i addition. Okay, och Sen nästa vi har subtraktion. Och vi har i vardagsspråk så använder vi minus. Jag glömde att säga att i addition använder vi plus, men jag ska använda subtrahera. Okay. Så vi har den här teckensymbolen. subtrahera då, eh, handlar om subtrahonsymbol Minussymbol minus symbol säger vi, och sen vi har vi term, och sen vi har term. Sen Vi har lika med tecken där. Svaret på den här, när man har subtraherat, heter skillnaden. Eller differensen heter det. Så. Så om du någon gång kommer du att läsa om dessa ord, skillnaden eller differensen, då handlar det bara om subtraktion, inget annat. Okej, okay? eh, vilka som vilka ord som kan vi förknippa också med subtraktion. Då har vi de motsatserna om den här, alltså till exempel mer än så har vi mindre än. Har vi högre än så vill vi eh, högre än, då har vi kortare än. Har vi större än så har vi mindre än också. Där. Så de är motsatta av varandra. Okay? Sen vi kan titta också på multiplikation. Och vi har i olika länder så vi har olika att beteckna det. Vi har den där. I Sverige vi använder med punkt, lite uppskedpunkter i mitten. Och sen har vi andra länder använder de X. Okay, så har vi gånger, vi använder i vardagligen gånger. Gångra ser vi. Men matematiskt sett så säger man multiplicera, inte gånger. Så vi har, använder vi den här som tecken då, och vi har en faktor. Och vi har en faktor också. Deras, när man multiplicerar två faktorer då har vi en produkt. Till exempel en produkt som vi kan tänka är 12. Till exempel så vi har faktorer på den 12 multiplicerat med 1 eller 6 multiplicerat med 2 eller 3 multiplicerat med 4 eller 3 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2. Dessa är vad vi kallar för faktorer. Uh, så so, uh, so varje tal i, i talsystemet är allting är en produkt så so även om vi har um, 0,1 Det är en produkt av 10 och um, 0,1. Det 0, so, så den produkt av 10 och 0,01 så vi kan vi använda allting, även decimaler kan vi använda som produkter av två tal eller faktorer av två tal. så får vi en produkt. Kanske det är lite överkurs den här. Det sista, vilka ord som vi använder här, vi har ju produkt har vi skrivit det redan, gånger, dubbel trippel kanske har ni hört talas om. Så då pratar vi om multiplikation. Och det sista har vi division. Och Division har vi väldigt annorlunda. I olika länder så har vi olika sätt att beteckna den. Den som är universell är ju den här som vi använder med våra mobiltelefoner och miniräknare. Men många som skriver de använder den eller den. Eh, och det finns också, de, den så kallas liggande stolen. Det finns fortfarande många länder som använder den. Så av alla räknesätt som vi har är det division som har olika sätt att beteckna. Beroende på vilket land eller vilken del av världen kommer det ifrån. Och sen vi har också den vi kallar täljare. Och sen vi har nämnare. Vi har då har vi svaret på den här är ju kvot. Cool. Och det finns några ord som vi kan förknippa där till exempel dividera med vi har också delat på eller delat med. Så dessa ord som vi kan använda. Det är ju gjort för matematik 1a. Så jag ska inte ge några exempel. Men i din bok, den här handlar om addera mera. Jag använder den här boken, M matematik. Ett A. Det är den som jag kommer att följa här. Det är från Liber, Martin Holmström är det den som har skrivit den här boken och med mera då inte bara han. Som jag sa att i den här boken, den som jag har gått igenom, handlar om Addera med mera. Och det är ju i sidan 6 6 till uh, 8. Och det är ju uppgifter 1001 till 1021. Så prova att lösa de uppgifterna och om du har boken med dig, du vet att uh, facit finns i... Jag ska bara leta efter facit. Så att du vet. Det, det är på sidan, facit hittar du i sidan 313. Så. Okay. Vi ses i nästa video.